Men jag frågade efter en Fortnite-video. Det här är inte Fortnite-video? Pub-video. Ja. Jag är med då. Jag hoppar ner med tillbaka direkt. Ska du sitta? Ja. Är du med då? Ja. Vart hoppar du någonstans? En militärbasen. Bra loot. Du vet att du kommer dö direkt va? Nej då. Tror du det? Ja. Vi kör flygtornet direkt. Kolla nu, vi ska få se. Se upp dörrarna. Dörrarna någonting? Dörrarna stängs. Ja. Finns det någon om de inte har stängts dörrarna? Dörrarna stängs inte. Mm. Nu kommer farfarna. Snyggt där. Ja. Det är ändå ganska sjukt hur väl optimerat det är på telefon jämfört med datorn. Det flyter på bättre på telefonen än vad det är på datorn. Vad säger du? Det flyter på bättre på telefonen än vad det är på datorn. Det de inte vet nu, de som kollar på den här videon, att det är massa folk på tunnelbanan i vagnen här. Ja. Ska jag filma lite? Nej. Så. Kan du vinkla upp lite? Det är svårt. Ska du vinkla? Så ja, det är bra för. Är de här ens? Det är massvis med folk i vagnen här. Nej, det är hopplöst. Hur är cirkeln då? Ja, den är bra. Du, Polky? Mm. Vi ska vara här. På riktigt? Ja. Oh my god. Väl, vi har motorcyklar. Vi går. Var? Vi går. Vilket håll? Du får välja. Vi har ju närmast inet. Jag blir skjuten! Nu! Var det en? Var det en? Där är en! Där fick han! Varför ska vi spela på mobil för? Vet inte. Det är skit. Nej, vi fortsätter. Kom! Kom! Han ligger där! Kolla in där nu, gott folk. Han försöker. Right, Dave. Ett one kill. Så loota han. Ska man... Pejan kommer direkt och fucking loota mig. Oj, jag blev skjuten! Han spolade! Mannen! Redzone, hör av er. Vill du... Paski? Ja? Nu när du har testat lite på mobil. Ja? Vill du veta en sak? Berätta. Det är bara botta du känner. Ja. Ska vi köra autot här då, Taito? Ja, till mig. Ja. Är du klar med din jävla mobil? Ingen auto, det är bara slänger fram.